Nej men, nu är det en som försöker snutta på sin syskon. Djuven. Det har varit lite förvirring. Här finns det mat. Titta du. Det här ja. Ja, fast nu har Bellen fått nog. Hjälp. Hur ska du ta dig upp? Oj, behöver du hjälp? Okej, baby. Okej, baby. Det blev lite efterrätt också.